Är det bara fem som får gå? Nej, det får bara. Ja, du har åtta stycken alltså. Ja, jag har åtta stycken. Det var en som har klart kört. Så var det åtta. Vänta lite, jag tror att jag säger till. Jag har bara en på här. Jag har bara en. Tänk. Här, vill du väl börja? Vad kan du? Bra, kan ni ha en bara? Det är här nu. Du. Det är 15 minuter.